Ja, det är lite intryck från vinddomen. Vi visste inte idag då om det var mjukt här på ytan eller inte. Men det har ju visat sig vara väldigt fint. Nästan inga problem alls. Det är lite överrisk på sina ställen, men... Det är bara ledaren som har råkat ut för överrisk i största. Ja. Så det är faktiskt här lite bekymmersfritt. Och fint. Vi håller på och det har nog åkt kanske halva sjön. Och fortsätter. Och det är min grupp här.